Varje dag behöver vi mat, näringsriktig mat och mat till vettigt pris. I ICA-butiken kan man få det mesta av vad man önskar sig. Fru Alm har stor familj och måste planera sina inköp. Hon läser ICAs veckoannons och skriver sin inköpslista efter den. Det spar hon både tid och hushållspengar på. Hon köper mycket grönsaker. Det är nyttigt och gott också. Hit kommer färska grönsaker från hela världen. Och det betyder att vi faktiskt har säsong året om. Isbergssallad, tomater, rädisor, paprika, avokado. Frukt är gott och vitaminrikt till efterrätt. Så dessertproblemet är lätt avklarat. Ibland kan det vara roligt att pröva någonting ovanligt, som till exempel papaya. Det är lätt att köpa kött när det finns mycket att välja på. Men ibland blir man lite tveksam när man ser alla köttbitar. Det gäller ju att välja rätt bit till den maträtt man ska laga. Och då är det skönt när det finns någon att fråga. Någon som kan tala om hur mycket man ska beräkna per person och som kan ge lite råd om stektider, lämplig ugnsvärme med mera. ICA har kunnigt folk som kan ge svar på de flesta frågor. Det finns också receptblad på nya, lite annorlunda maträtter och med tips på lämpliga tillbehör. I ICA-butiken finns inte bara ett stort sortiment av varor. Där finns också personal med kunskap och känsla för service. Och därför trivs fru Alm med att handla i sin ICA-butik.